precis utanför huset. Ja, jag vet. Jag tar med min säng. Egentligen behöver ingen säng. Jag gör det mest bara för att ska vara snygg. Så. Jag har min säng. Jag har massa, jag har 3 dynamit och 13 bomber. Ja, men kom hit nu, jag är typ snart klar. Jag är på väg. I'm on my way, dude. Chill! Hur mycket år jag har? 133 år har jag. Oj. Met you right. Jag hör hur mycket spör du får. Jag fick ganska mycket spör nu. Så nu har det lugnt. Jag kommer bli kaos. Oh shit. Jag är snart framme. Ja, nu kommer jag få spö. Aj. Så. Stannar det där hur länge som helst eller? Jag vet inte. Hope so. Hur fan kom en vulture ifrån? Har man inte det här senast? Bitch. En vulture. Vad är det? En sån där flygande fågel. En flygande fågel. Alltså, kom inte över en jävla kaktus. Hur går det? Jo då. Det går. Och här är mina grejer, jag slängde och nu plockar upp dem igen. Du, jag tror inte det kommer vara kvar vid fram. Nej, jag vet, men ändå. Spelar roll då. Liksom. Nu är det fullt liv här. Shit, vad många hjärtan jag hade, smärkt jag nu. En, många då? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ah, jag är 20. 20 hjärtan? Det är det bästa man kan ha. Jävlar, hur fan kan du dö hela tiden då? Vadå dö? Jag vet inte. Jag hittar iron. Jag dör väl inte. Jag kommer snart, jag hittar massa iron på. Men du, det är inte direkt lätt. Det är inte direkt lätt om, även om man har det bästa. Nej, jag vet. Nej. Men det är en fördel. Fördel. Ja, det är det. Okej, det finns ju inget kvar nu. Nej, men jag kommer dit ändå. Den fisk. Åh, ja! Nu är det bara en massa blobs och grejer som inte kan komma under vatten. Jag har en guldfisk till dig. Åh, oh, här jag hittar ännu mer mitt right. En stor klump till? Ja, här borta. Shit. Då kommer jag. Ja, jag hittade, nu har det slut. Nu måste jag ha slått ner en till ju. Ja, det kanske var en gamla som inte... Ja, jag ser ut som Indiana Jones. Skyndar det hit, det är massa skit här. Det går ganska snabbt. Kolla vad snabbt jag kommer. Jävla de här spö och skiten ur mig. Nu är ju... Här är en corrupt. Ja, men du är ganska nära mig ändå. Vafan. Jävlar vad de här ger mig spö. Just saying, dude. Två såhär... fladdermus efter mig. Jag har 2 fire golems efter mig. Har du? Oh my god. Japp. Jag måste typ slåss mot de här så jag hinner inte mina. Men därför kan jag använda min dynamit. Fast du måste komma hit först. Du får komma hit först så du får se. Det är då det kommer att säga bugg, du vet att inte... Hur fan kunde vi missa den där förresten? Jag vet inte. I don't I'm coming. Oj. Var det massa. Jag tror att jag ska lägga ner en dynamit här i. Jag ska visa dig. Gör det. Kolla, de kommer inte in här. Vet du vad jag kan göra? Du inte blir störda. Fuck him up. Ja, bra. Åh, men det kom ju sån här jävlar, det var inget. Okej, jag har 217
stycken. Okej, akta dig nu för fire in the fucking hole. Han kommer dö. Ja. Boom! Åh fan, vad här? Christmas. Har du en till? Ja, två till. Just. Det kostade mig mycket, men det var det värt. Ja. Man köper ju inte för att hänga upp på väggen. Precis. Ett snyggt uttryck det där var. Det var, åh jävlar. Jag ska skriva upp min notebook. Fan, jag har fått 4 guld. Okej, okay, akta dig nu då. Jag vet, jag ska bara prova hur mycket sån här gör. Oj, fuck. De gör inte så mycket faktiskt. Nej, jag gjorde ingenting. Okej, jag måste... Nu börjar jag säga lagga, när man slår dem så kommer de bakom en och grejer. Ofta, oj. Bra, bra det var. Bra. Nej, vad gör du? Fail. Gå upp där, eller? Jag ska ta mig upp dit. Men... Ja, men vad fan? Oj, en hook. Fan, vad dryga. Så här. Kom hit och släng ner den. Ja, ah, det kan jag. Vänta. Osh, ojs. Oh shit. Inte mycket HP. Så. Oh, vänta, jag ska bara se om jag kan hoppa hit. Kolla nu. Akta den, putta ner. Allt det där. Kolla mitt här då. De dör av ett slag. Jag kan stå med dig. Jag kan stå här. Ja, du får fan. Sänk ut dig. Jag har inte kastat den än. Sänk ut dig med. Det har varit bra. Typ. Jag ska lite... Där. Ja, du behöver inte slösa dem med, va? Nej. Vilken miss. Det slösa har vi inte gjort. Jag gillar inte de här jävla grejerna. Ska vi tillbaka direkt, eller ska vi... Nej, vi kan fortsätta. Våra vandrar. Ja, det tycker jag. Det är så långt hem. Ja. När började vi köra igen? Jag vet inte. Typ ett. Nej. Jag vet inte. Mycket Metroid har du? Oj, jag har typ 300. Oj, jag har bara 300 nästan. Jag har bara 66, men jag har ganska många bars hemma också. Jag tror inte vi behöver något mycket mer egentligen. Jag har typ 400 stycken. Okej, okay, let's continue. Vi kanske hittar något nytt. Fan, jag glömde din Orb of Light hemma. Fuck you. Vi gör såhär. Voila. Ordet för det där bara, voila. Så kommer den. Aj. Wow. Har du lagt märke till att jag har en hatt på mig förresten? Nej, just ja. Indiana Jones. Fan, hur mycket pengar jag har alltså. Men vad fan? Vem är det som fick ett hus? Ja. Det har jag alltid med mig. Det är vi borta vid djungeln. Japp. Är det långt dit? Ja, det fast var mycket nedförsbacke och skit, så det gick ganska snabbt då. Och jag tror alltid den här grejen som jag har efter mig jagar mig såhär. Shit, det går ganska bra för mig ändå. Ja, det går ganska bra för mig. Oh, kolla! Det där var tight! Det där var nära. Shit, det där var tur. Och nu är det en mask här, va? Vad grymt ju. Här är jag, ramlade ner varenda jävla gång. Du hängde dig ganska... Åh, en stjärna, vart? Åh, en stjärna kom på mig såhär. Åh. Såg inte du det? Nej, jag är nere. 9 stjärnor. Fall jag eller? Ändrig. Ja, jag föll hela tiden. Åh, jävlar vilket... Drop. Jag kunde inte... Det var så mörkt, jag sa. Åh, jag hatar dig. Åh, man. Åh, du är så långt bort! Och nu kommer jättemånga på mig. Jag vet inte om jag pallar ta mig ända dit. Men jag gör det. Jag gör det ändå.
ska bara ta Orb of Light-grejen. Jag byggde in mig ett hus, alltså de inte kan komma in. Ja, så chillar jag här. Du kan ju... Nej, du har inte du alla mina... Nej. Orbs. Jag kan teleportera mig annars. Nej. Åh, de suger. Jag kan alltså skicka magi grejer på dem. Jag kommer tillbaka. Gör det. Fan vad långt. Tur att jag är så jävla snabb. Ja, det är sjukt bra. Du. Gitarr. Ja. Oj, den var inte ständ. För jag bara dodgade varandra. Jävlar. Två gitarr. Jag började spela elbas igår. Jag har ju en. Men den har du haft aslänge. Ja, sen förra julen. Ah, han dog. What the fan? Fuck? Där har jag ramlat ner varje gång. Var det samma ställe? Ja, alltså det är bara en liten drop som jag har dött i varje gång. Alltså... i Corruption. Mm. Är det så här mörkt hela tiden? Eller är det så här lite ljusare ibland då? Nej, jag tror att det är lite ljusare på dagen. Men nu är det ju natt ute. Mm. So fuck it. Yeah! Ja, det är mitt epic hus. Jag ska göra typ väggar och... Okej, nu ska jag inte ramla ner där. Alltså seriöst, jag har dött varje gång. Eller jag har aldrig dött, men jag typ förlorar av så mycket liv. Men nu dog jag. Det är inte... Har du någon stjärna på det? Nej, ja, nej. Nej. Om du hittar den, kan du ge den till mig, snälla, för jag har en stjärna till. Okej. Jag ska tänka på saken. Gör det! Så här, till dig. Där är mina pengar. Så jag måste fixa det där stället där sen, för jag dött där, eller jag skadar mig varje gång. Försök täcka igen hålen då. Det mesta. Jag gör det sen. Bitch. Du, ja, men det går ganska snabbt. Jag vet vad det är sjukt med dig. Odjur. Det är typ skitmånga som försöker ta mig. Hitta en stjärna. Hur ska jag ta mig? Jag hittar en till stjärna. Hur ska jag ta mig in där då? Men jag har bara gjort ett jättelitet hus som bara kan vara en. Ja, men hur ska jag komma in där? Men du behöver inte, alltså det är bara att jag skämmer loss. Det är bara att jag skämmer loss den sen. Eller bygger upp mig loss. Eller vad fan säger man? Ha sönder det, det är bara en liten grej runt om mig. Uh-huh. Nu har jag hittat tre stjärnor. Du kommer inte se mig först. Jag kommer bara komma fram som en chock. Jag byter lag så du får se mig som en chock. Och nu vet inte jag vart du är. Och jävla snabb jag var nu. Men du, lyser du någonting? Mm. Men jag tror jag är ganska nära dig nu. Eftersom... jag var inte så långt bort nyss. Fast jag inte ser Corruption än så. Okej. Okay. Åh, det här var krångligt. Orkar inte! Jag orkar inte mer! Alltså... Nu har vi full volym på. På? Terraria, jag hade det ett tag. Ja. Det vart... I mindfuckar myself. Mm-hmm. Nu är jag där. Ja. Vart är du då? Du kommer nog se det. Man ser en liten snubbe stå i en typ... Nu börjar det bli ljust, fan. Kommer du se mig? Ja, nu ser man mig. Fan, man gjorde ju inte det sist. Jag ser det inte.
Du har inte springa. Om du hoppar, fan om du springer förbi mig. Kommer jag säkert göra. Jag ser ingenting nu. Jävla bajs. Det har varit en jobbig väg tillbaka. Vart är du? Jag har stängt in en jävla guy. Eller, nej. Oh, jag klarar mig. Jag tror jag dött här. Okej, jag sprang vidare lite grann. Men jag stängde in en jävla snubbe. Jag försöker komma loss. Mm. Shit. Det där var nära. Ramlade ner i ett helvetes hål. Hur är det? Ja. Shit. Shit. Men jag kommer tillbaka nu. Fuck. I'm stuck. I'm just stuck. Åh, oh, jävlar. Nu kommer en sån här konstig bat. Spider-Man. Oh my lord. 4 guld, 2 silver och 91 koppar. Med dig? Mm. Det var ingen bra. Fan, vilken otur jag har med de här jävla hålen. Jag är borta vid djungeln typ. Där är du. Oh my god. Hur fan ska du ta dig från det där? kolla här, magi. Ta röd team. Okej. Ta röd team. Bra. Shit, jag tänkte hoppa ner där, jag hade dött. Här har jag alltid ramlat ner, så jag vet exakt hur det är. Ta det lugnt. Men här vet jag exakt, ja. Så där brukar jag alltid. Oh, det var jag ramlade ner. Äger de där. Nu går vi. Yeah. Jag håller. Jag varnar för hålen. Jag ser typ ingenting, det är så jävla mörkt. Åh, det var... oh, ett hål till. Jag drunknar. Jag drunknar. Jag ser ingenting. Jag dör. Nej. Goblin Army från West. Nej, de kommer komma härifrån. Ja, men jag kommer dö. Kommer du? Nej. Nej. Jävla. Ja, men jag svar ju vatten, jag såg ingenting. Men jag var ju... jag hade ju sån här lysgrej. Ja, men jag var ju där borta, jag såg inte ett skit. Okej, jag kommer, jag teleporterar mig tillbaka, jag orkar inte. Fuck. Hej. Fixa. Alltså du... ja. Åh. Kan jag få en stjärna förresten? Eller? Men vad gör du? Jag gav dig dem. Men du ramlar ju ner i det hålet. Nej, jag står bredvid dig. Nej, du står och ramlar ner i hålet. Nej, där. Nej, kom. Såg ramlar ner i hålet då. Fick jag en stjärna? Du fick 5 stjärnor. Nej, just det. Man kan inte ge stjärnor. Va? Då slängde jag iväg 5 stjärnor. Ska upp och kolla om det finns någonting här uppe. Fixa meteorite-grejerna sen. Ja, just det. A goblin army is approaching from the west. Vet du hur jag kickade vi kommer bli? Varför går jag upp och kollar här? Det finns ju ingen. I don't know. Vadå? När kommer de då? Jag kommer snart. Ja, men jag måste dra snart. De är asmånga. Ja, men det är bara bra. Vet du? Ja, men jag kan fixa den där. Dynamite bar. Ja, jag har lite demonite. Vem är det i år skulle jag ha? Jag hämtar mer. Till mig. Shit, du kommer få många av mig nu. För 58 stycken av mig. Usch. Jag säger 27 själv också. Vad blir det? Ska du göra för något? I don't know. Komplicerat. Oj. Meteor suit. Slowly. Vänta, det har jag haft. Ska jag ta det? Det är nog det. Ja, men ja. Okej. Suit förresten. Det tror jag. Kolla på. Men vänta, då slösar du väl bort? Nej. Ja, det gör jag på allting. Men vänta, tar den där armor? Ja, 5.
Ja, jag trodde det var så här tröja bara, en vanlig. Nej. Under du tröja! Kan du göra något mer? Ja, jag kan göra Meteor Ham Axe. Ge armor först, ja, det är ska. Viktigast. Jag ska. Vad ska jag göra? Ska jag göra byxor eller hjälm? Jag tar byxor. Looking good. Så. Yeah! Nu är vi... Kolla båda hattar också. Jag är fan coolare än dig nu. Nej. Alltså jävla Goblin Army, jag hatar dem. Har du varit med om det någon gång? Nej. I'm God! Såhär, I'm God. Oj, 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 vilket stön. Okej, kolla här nu. Nu är jag Iron Man. I see you. Vad ska vi göra nu då? Jag vet inte. Jag vet! Oh, nej, vad gör du? Nej! Fan, den ramlade ner. Fy fan, vad trygg du är. Det skulle inte ramla ner. Lagare. Bög. Du får laga. Jag ska hata dig. Seriöst. Men, jag skulle ramla ner den där hit. Det värsta med goblingar, jag tror de kan det finns magiker så här. De kan teleportera sig. Ja, nu kommer de! Jävlar, nu ska vi... Kastar du en till bomb? Såg du bomben? Ja, jag såg. Jag såg inte, men det var bra. Du, nu säger goblins. Åh. Oh. Let's do this. Vart är de? Oj, de var inte svåra. Åh, fula de var. Oj. Okej, de var inget svåra med det här svärdet. Inte min.